men det känns jättebra. Vi har en jättebra stämning och vi är sjukt laddade inför helgen. Jo, det känns jättebra. Det är kul att vi har fått en så pass bra start. Och vi har haft många målskyttar och jag har tur att vara en av dem. Hoppas på lite fler. Det handlar väl också mycket mentalt, men också äta rätt, sova rätt. Och sen tror jag inte att man ska ta bussresan som något negativt, utan mer att det handlar om att vinna en jobbig bortamatch som bussresan bidrar till. 3-0 till oss. Självklart.